God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag typ springer till bussen. Jag gick upp lite väl sent, men jag kommer hinna med den. Jag ska till vårdcentralen och ta mina blodprov. De gjorde ju fel förra gången jag var där. De tog inte prov på allting de skulle, utan de glömde ett helt papper med grejer. Så jag hoppas verkligen att det blir rätt den här gången. Hej min Siri. Hej min Siri. Hej. Vi har fortfarande full kaos här. Vi ska bara ner den i källaren. Någon gång. Någon har kräkt i soffan. Yay. Jag såg röd i ansiktet, men det var jättekallt ute. Jag var ännu rödare innan. Jag ska bara slänga ihop mig en liten frukost och sen så tänkte jag att jag ska faktiskt krypa ner i sängen igen. Jag har tagit av mig mina kläder. Jag är så trött. Jag har knappt sovit någonting. Jag har ju fortfarande den här jättejobbiga hostan. Så jag väcker ju mig själv flera gånger på natten och sånt här. Och har jättesvårt att somna. Så jag är jättetrött. Yes. And then we're stopping at 100. Yes, 100 and done. I'm just kidding. Never gonna stop. Let's go. Hey, could you get for mine? It's really hard. You're fucking a flat spoon. We can't dress. Kolla så söta julgrejer, pepparkaka och de där. Kolla på dessa avokadosarna. Jättesmå, söta, totalt värdelösa. Jag tänkte typ att jag skulle börja med något lite nytt här på min kanal. På senaste tiden så har jag ju bara lagt upp en video i veckan. Och jag vet inte, jag övertänker det jag ska filma och göra och ska redigera alldeles för mycket. Jag tänker typ så här att det ska bli någon toppproduktion och att jag måste filma och det ska filmas bra och det ska filmas från alla möjliga vinklar och sen så blir det inte riktigt som jag har tänkt mig och då blir jag inte nöjd och sen så blir det inte som jag ville redigera och jag känner typ bara att det blir dåligt och jag lägger ner så mycket tid på det, alltså alldeles för mycket tid. Det känns liksom inte som att i slutändan så blir det ändå inte bra och det hjälper liksom heller inte mig med YouTubes algoritmer överhuvudtaget för att min kanal pushas inte ut överhuvudtaget, inte bland folk som prenumererar på mig och heller inte bland nya personer när jag bara laddar upp en gång i veckan. Utan jag behöver ladda upp ofta för att mitt material ska komma, för att YouTube ska pusha ut mitt material liksom. Så jag känner att jag behöver göra någonting annat, jag behöver tänka om lite och inte tänka så himla mycket på det jag gör. För att jag vet att många av er som följer mig, ni följer inte mig för att ni vill se någon, alltså, stor produktion som har gjort sig, alltså, utan ni vill bara så här se mina vanliga vardagsvloggar. Och det ska inte vara så himla genomtänkt och det, alltså, ja, så det är väl mer där jag vill hamna, för då blir det liksom inte en så stor grej. För just nu så är det alldeles för mycket att tänka på. Och det blir mycket så här att jag typ inte vill filma. För att det blir inte som jag tänkt mig. Och så blir det ingenting bra av det. Och sen så, ja, det blir en sån här tråkig, vad heter det? Vad bra det går. Det blir en tråkig bana, det heter det inte. Men som liksom inte, jag kommer inte ur det. Och jag känner att jag måste komma ur det. Jag ska bara filma och bara prata om det är någonting jag vill säga
Och visa vad jag gör typ. Och det behöver inte vara något speciellt. För jag har också känt så här på senaste tiden att typ, om det inte är värt att filma det, det är ingen som bryr sig, det är ändå inte kul att säga. Det här har vi sett 100 gånger innan. Om det inte är så här att jag ska göra någonting jättespeciellt, så typ varför jag filma det, det spelar ingen roll. Och jag känner att jag behöver komma bort från det. Så nu så har jag tänkt att jag ska försöka vlogga typ varje dag. Jag kommer inte kunna vlogga exakt varje dag, för att jag studerar ju och jag måste lägga ner tid på det också. Och jag måste hinna redigera vloggarna också. Men jag ska försöka filma så ofta som det bara går. Så ni kommer få vlogga lite mer ofta än vad ni har fått nu de senaste månaderna. Och jag kommer heller inte så här säga att jag har en exakt dag i veckan när jag laddar upp, utan det kommer komma vloggar lite då och då, och mycket mer ofta än vad det har gjort. Så jag hoppas att ni kommer tycka om mina vloggar ändå, och kanske att det blir lite mer alltså lite mer typ chill och lite mer inte så ansträngt och lite mer alltså personligt. Det känns lite opersonligt annars. Men ja, alltså jag tänkte jag vill bara säga det, att jag ska vlogga mer och ni kommer få mer vloggar på kanalen, och så får vi se hur det blir. Jag börjar bli lite så småhungrig. Jag köpte faktiskt kex och brieost. För att jag, alltså jag var så sugen på det igår, så jag var tvungen att köpa det. Så jag tänker jag ska göra mig lite kex, och så tror jag nog att jag ska sätta mig jag har fortfarande den här jobbiga hustan. Jag ska sätta mig vid datorn, har jag tänkt. Jag och Sebbe bestämde det att det är så här fri lek fram till 16:30. För då behöver vi städa här i köket, för att här är, alltså här är kaos. Här är verkligen det. Och sen så ska vi laga middag. Och alltså jag är så taggad på maten vi ska äta idag. Egentligen skulle vi köpa så här barbans, men de var helt utsålda på Ica Maxi. Hela frysboxen var helt tom. Så det var flera vi som ville ha det. Men vi ska ha tortillabröd istället. Och så ska vi ha så här vegetariska fiskpinnar. Och lite grönsaker. Jag ska göra en kålsallad och så lite majonnäs på och sriracha. Alltså jag tror det kommer att bli skitgott. Så jag är så taggad på maten vi ska äta. Den här brin köpte jag. Den är faktiskt god. Det är Icas egna. Och så köpte jag Icas salta kex. Jag har alltid älskat alltså så här, ostbricka, ost med kex. Ända sedan jag var jätteliten så har jag alltid tyckte det var skitgott. Då satt jag med mina så här kex, och så hade jag ost, brieost och så här vindruvor, och ja, alltid tyckte det var skitgott. Där. Mm. Om jag du kan ta use advanced options. On. Ja. Så, och så blir det primary. Det är när vi har sniper. Det här är som vanligtvis, så blir det primary. Så kan du välja vart här. Nej, oj, bakom dig! Hyvlar du kvar? Vill du göra det? Ja, okej. Ja, nu står det helt öppna. Okej. Ja! Jo! Vilken jävla king jag är! Asbra, Tova! Jag vill inte hjälpa dig. Tack! Eller va? Ja. Vi ska börja på maten nu, och de vi har köpt, Green Cuisine, det är de här. Vi har inte testat dem innan. Nej. Det ska bli kul och spännande. Och så har vi sett ett recept på TikTok. TikTok. Mm. Så vi ska göra lite inspirerat av det. Så i med kolen i en skål. Vitvinsvinäger. Lite sesamolja. Salt. Sesamfrön. Och så blandar vi. Så här. Bra. Och sen bara ta en tugga. Du bara, nej men alltså gör sån här.
Mm. Det hade ju varit mycket jobb med sådana där bams. De smakar fisk. De här var fett goda. Du, det här var fett gott. Ja. Så här utan barbans också. Tänk, det hade varit gott med mango på också. Mums. Typ ser jag ut där. Ja, testa. Godare än fiskpinnar. Maten var jättegod. Testa absolut att göra något liknande. Jättegott. Och ganska enkel maträtt liksom. Man behöver inte göra så mycket. Vi ska spela lite till. Vad har klockan hunnit i? Klockan är bara 5:50, så det är inte så mycket. Vi får se kanske om vi kan kolla på tv eller någonting sen. Så jävla fult med RGB, tycker jag. Men allting här inne lyser. Okej, ska vi spela eller inte? Eller ska jag spela själv? Va? Ska jag spela själv? Då ska jag spela själv? Jag har någonting jag vill spela med. Vi vill spela med det. Nej! Vi har spelat ganska många runder Valorant och sen så spelade vi lite Fall Guys, men alltså jag blev så arg när jag spelade i spelet. Jag hatar verkligen det. Jag hade behövt tvätta håret, men jag tänker att jag gör det imorgon på morgonen istället. Så får det självtorka under dagen. Jag har börjat använda en ny produkt i håret för... Alltså så här, när jag sovit på håret och sen typ kammar och sånt här, så blir det ganska frissigt. Ser inte himla glansigt ut. Så jag hittade en produkt som är en låda faktiskt, när jag höll på att rensa där inne i kontoret. Och jag vet faktiskt inte alls vad det här är för märke, aldrig hört talas om. Men jag hittade den och så började jag använda den. Finishing Touch Polishing Serum. Och det ger massa glans. Och ta bort all frisset och liksom typ om man har så här lite flyaways och sånt, så kan man bara gå över så här så försvinner det. Håret blir faktiskt jättefint. Jag ska kolla vad det är för någonting. Den finns på Lyko. Den var faktiskt inte så dyr. Här på Lyko finns den. 75 ml för 285 kronor kostar den i vanliga fall. Nu så var det 15% på den. Ett hårserum som ger håret en silkeslen och lätt känsla samt motverkar statiskt krusigt hår och kluvna hårtoppar. En näringsrik formula som gör håret lättare och glansigare. Produkten är vegansk. Applicera sparsamt i handdukstorkat hår och fokusera på längder och toppar. Föna och styla efter önskan. För en wet look, applicera hårt i torrt hår och kamma igenom. Men det, jag har ju liksom använt den på... alltså torrt hår. Och bara lagt i. Lite i handen. Smörjt i. Va? Smörjt ut och sen tagit i håret. Och sen tagit en klick till och tagit på andra sidan. Och det har funkat jättebra. Ja, men jag har gillat den. Jag har typ inga så här leave-in-produkter som fungerar bra. Så här. Till mitt hår. Kolla in den om ni är intresserade. Men jag tänkte att imorgon ska jag till Rusta. Och då tänkte jag skulle kolla på någon leave-in produkt där, för att jag har sett någon L'Oreal Elvital någonting som jag är intresserad av, för jag tänkte köpa det schampot och balsamet. Jag vill testa nytt schampo och balsam bara. Jag har hört så himla mycket bra om det, så att jag ska kanske köpa det imorgon också, möjligtvis. Jag har ju denna, men ja. Det är bara en liten test. Alltså jag tror ändå att den här kommer hålla ganska länge. Men ändå. Den tar ju slut snabbare än en full size produkt liksom. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att lämna en kommentar så att min video pushas ut på YouTube.
Ja, för det behövs ju att fler tittar på dig. Vad fan? Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då!